Jesus älskar oss. Jesus. Han dör på korset för att frälsa var och en. Halleluja. Varje människa som tror på Jesus kommer att få evig liv tillsammans med Jesus Kristus. För vem som helst komma? Vem som helst kan komma till Jesus. Kvinnor, männen, vem som helst kan tro på Jesus. Jesus Kristus är enda väg. Det kostar ingenting. Det kostar inga pengar, det kostar ingenting. Bara tro på Jesus, bara komma. Försöka att få tillsammans med Jesus. Ge ditt liv till Jesus Kristus. Han lever. Hurra, hurra, hurra. Och det är inte bara idag. Det är inte bara idag. Ända in i. Det är inte bara idag, imorgon, i evighet. Och i evighet, halleluja. Jesus har förändrat våra liv. Och halleluja. Jesus är tillsammans med oss. Kom till Jesus, halleluja. Vem du är. Halleluja. Där är vi. Jesus älskar dig. Halleluja. Jesus älskar varenda människa. Jesus dör på korset för att frälsa var och en, för att ge oss evig liv. Jesus lever. Och Jesus är också Guds enfödde son. Yes, han är Guds son, enda son som dör på korset. Det finns ingen annan som har gjort det. Nej, nej, det är Jesus som är enda vägen. Ingen annan. Ingen ängel, ingen människa. Nej, ingenting. Nej. Bara en. Det är bara Jesus som inte Mohammed, Buddha. Det är inte Buddha, det är inte Mohammed, inte jag heller. Nej. Inte du heller. Inte jag heller. Det är bara Jesus Kristus. Har han uppstått? Han uppstått. Han sitter på pappas sida. På den högra sidan. Högra sidan. Och han har ett epitet, konungarnas konung. Yes, det är kungas kung. Herrarnas herre. Jesus. Och halleluja. God bless you. Det är därför vi kan inte skämta för att prata om Jesus. Vi kan inte neka för att tala om Jesus Kristus. Det är därför vi är här. Stor här i T-centralen. Amen. Prata om Jesus Kristus. Oh, halleluja. Säg att Jesus är livet. Amen. Han kan ge dig fri. Amen. Han kan ge dig kraft. Tjena mentor. Tack Jesus. Vi tackar för det. God bless you. Jesus tack. Älskar dig. Gud älskar dig. Jesus, I need. Jesus älskar dig. Alla.